Hallå, hjärtligt välkomna till Sveriges kanske största talkshow genom tiderna. Hyllan, Helenius, alla ni andra, slänger i väggen. This is Idol och det här är Peter. Kul att se er igen och kul att ni tittar på det här. Alltid lika roligt att komma med någonting inför veckans tema som ju är speciellt den här gången. Det bultar och det bankar, det börjar verka kärlek, Banner mig. Och jag gjorde en ganska snabb eh, genomgång i huvudet här. Låt musiklåtar genom tiderna på temat kärlek. Det måste ju vara typ 97% av alla låtar som skrivits någon gång har någonting med kärlek till något att göra. Ni får gärna rätta mig om jag har fel eller gå in i vårt forum och, och diskutera det här och ni får puckla på med allt vad ni kan. Men gör det kärleksfullt för det är ju vad det handlar om den här veckan. Och just det här med kärlek och musik det har så mycket gemensamt tycker jag och även för mig. Och framförallt tänker jag på typ högstadie och Ja, men Framförallt högstadietiden, du vet, när man skulle börja pussa och krama och man tittade lite extra länge på tjejer i mitt fall, killar kanske i ett fall eller både och eller ja, vad som helst. Hur som helst, skitsamma nu kommer jag av mig lite men jag pratade om kärlek och om högstadietiden. Då var ju musik otroligt starkt förknippad med just den här kärlekskänslan och eh, det fanns en låt att sätta på varje flicka som man frågade chansen på och så vidare eller tvärtom. Och jag minns framförallt en kväll på Sassa, en fredagkväll, disco mellan typ 18 och 22 eller vad fasen det var nu. Man åkte buss dit och sen åkte man buss hem. Och det var en magisk afton med förmodligen ganska dåliga 80-talslåtar och förmodligen var det To the Barricades med Spandau Ballet. Och du vet, man hade, stod lite så här för att man kunde inte stå för nära. Ja, Ni känner gärna allihopa. Hon hette Åsa Strömberg och vi var väl 15 eller 14 eller någonting. Och Det slutade med att vi kysstes precis utanför, under lampskenet. Och Det var både pinsamt och härligt. Och så hoppas man ju att det kommer vara nu på fredag också när våra idoler sjunger kärlekstema. För övrigt så har de gått omkring och kysst varandra hej vilt hela veckan. Andreas Weise och Jay har ju låst in sig i min, min loge och <hälk> halkat först på handtaget. Och Sen så har man hört konstiga ljud och man bara... <hälk> Sådana saker. Så att, de har mycket att förklara på det här forumet när ni får träffa dem sen. Kärlek, ja. Det finns mycket sånt. Och det finns mycket intressanta tankar om detta tema också hos eh, idolerna. Ska vi, ska vi lyssna in oss? Vi gör det. Vem ska du hylla och i vilken låt? Eh, det blir eh, min pojkvän Ville. Och jag ska sjunga My baby just cares for me. Den är så här, eh, en cool jazzlåt som eh, inte blir för puttinuttig och eh, smörig. För att det är inte så vi är mot varandra. Självklart, vi gillar varandra stenhårt. Så han ska få en cool låt. Min underbara fru, Anna. Bäst jag säger namnet för jag har ju haft flera. Men, men min underbara fru, ja. Anna. Jag ska hylla min lillebror David med What Do You Want From Me, som är en av hans favoritlåtar. Jag ska sjunga Forever Young till min pappa. Jag ska hylla min flickvän Sa. Och jag ska sjunga Here Without You. Jag ska hylla min bror Per, min lillebror Per med Free Falling. Det är hans favoritlåt sedan länge. Jag kommer ihåg att han hade så här, en liten, precis när CD typ kom när vi var jättesmå. Så hade han det, var typ hans första skiva med Tom Petty. Jag ska hylla min mamma med, med låten Higher and Higher. Jack Wils, Wilsons gamla låt. Har du någonsin blivit hyllad på något vis, kärleksfullt? Nej, nej. det har jag inte. Det är inte många som vill hylla mig men... Uh, nej. Nej, det är ingen som tycker om mig. <laughs> ja, det har man ju fått ganska många gånger. Alltså, det var överraskningsparty och lite sådana grejer. Men däremot, uh, jo, det är studenten. Trots att jag inte egentligen fick ta studenten. PGA-betyg. Men jag tog den ändå. <laughs> <laughs> jag tog den ändå. Uh, och då kom jag PGA? Uh, nej, men du. vad är det för snajdigt uttryck? Per Gustafsson Andersson. Nej, uh, Ja, vad fan var jag nu? Ja. Alltså, jag hoppas ännu att jag någon gång ska få en ä, låt tillägnad mig. Ä, alltså att liksom, någon ska skriva en låt till mig. Så det, är som, ä, ä, det är ett tips till alla fans där ute. Ja, jo, där var jag. Studenten som kom jag hem efter att vi åkt flak. Och jag var faktiskt nykter, vilket mamma och pappa var väldigt förvånade över. Och så stod jag där och så var det bara hela släkten och vänner. Och jag bara blev såhär, oj, har ni gjort det här för mig? Det var verkligen ä, skitkul. Så att, det är väl denna enda gången jag känner, ah, förutom födelsedagar och sådana grejer. Men, ja. Aldrig uppvaktad med rosor eller? Eh, jag hatar faktiskt att få blommor. Så att, eh, det är det värsta jag vet. Eh, så Ska man hylla mig så får man hitta på vara mer kreativ faktiskt. Ja, vad är romantik för dig? Och jag vet inte. Jag är nog en ganska oromantisk person egentligen. Eh, av någon anledning. Jag vet inte varför. Men eh, jag uppskattar chips och dipp i soffan framför en film. Tycker jag att det är mysigt. Har du fått någon sån typ av kärlekshyllning eller överraskning någon gång av din pojkvän? Ja, alltså vi har ju kört distansförhållande. Hela vårt förhållande egentligen förrän jag hamnade i Idol. <laughs> och det i sig är ju jätteromantiskt tycker jag. Jag har inte trott att man skulle klara det så bra som vi faktiskt har gjort. Och då blir det ju varje gång man ses så förstår man att det är ändå en uppoffring. Man lämnar det andra bara för att få umgås. Och det är väldigt romantiskt tycker jag. När jag fyllde år en gång så ähm, bokade Sara ett hotell. och Vi åt middag och sen så tog vi in på rummet. Och det var trevligt. Vad är romantik för dig? Oj, äh, det är att man verkligen bryr sig om någon och äh, att man känner att, att, att man liksom behöver någon annan. Det kan vara allt möjligt. Det kan vara att käka frukost på morgonen bara. Det, Berätta känns det känns. Faktiskt. Omtänksamhet? Um, ja, romantik är väl att man äh, gör någonting när den andra inte förväntar sig att man ska göra någonting. kanske. Och man gör någonting som är anpassat efter den man gör det för. Alltså, det finns en tanke bakom. Alltså, Och sitter på en filt med tända ljus, det är inte så romantiskt egentligen. Det kan ju bli lätt bli krystat också. Mm. Utan det är väl mer att man är lyhörd för sin partner eller vem det nu är. Grejen är så här, kärleken är stor. Andreas Weiss är större. Men så här ligger det till med kärleken. Det finns en svart sida. Och det är den jag ska leverera imorgon. Så jag sjunger en låt som heter I heard it through the grapevine. Och det handlar om svartsjuka och om otroskap. Otroskapen den finns inte i detta underbara förhållande. Mm. Men svartsjukan gör. Och jag ska då sjunga om hur det är att vara gayrönning. 24 timmar i dygnet. It's a dirty job. Ja, jag, jag säger som gayröning. Kärleken är stor. Jag säger ofta kärlek, men kärleken är, den är enorm. Den är stor. Eh, eh, gay har faktiskt rätt där. Kärleken är väldigt stor. Och den är, betyder nog allt i allt man gör. Man har kärlek för musik, kärlek för, för det här. Prata mer. Alltså allt man gör ska man försöka göra med kärlek. För det, det tror jag är bra. Har du skrivit en kärlekslåt någon gång? Ja, jag skriver ganska många. Fast inte... Jag har hålla mig borta ifrån att skriva för mycket kärlekslåtar. Det har varit rätt mycket så här lite... Typ att... Ja, det har gått lite åt skogen och så skriver man lite om det. <laughs> Kärleken är tjock och det är jag med. Mm. Kul, då vet man lite mer om hur Vårat gäng, mitt gäng, tänker kring detta kärlekstema som ni ska få mycket mer av i TV4, eh, fredag kväll 20.00. Nästa vecka, ny talkshow, nytt idolprogram, då är vi i Luleå och det ska bli spännande. Men innan dess så vill jag ha någonting att gå och gnola på under den här veckan, någonting kärleksfullt. Och nu är det din tur där hemma att eh, skicka in i vårt forum eller på annan plats här på TV4.se. Vilken kärlekslåt tycker du passar mig? Och Nu vet ni allihopa att jag är skitdålig på att eh, sjunga men just vilken låt skulle jag kunna kanske klara av och vad skulle passa mig? Ge mig ett förslag så ska jag öva på det så vi får vi se om det kommer något sånt i, i Luleå eller här på, på nätet där vi har stör, större möjligheter att, att eh, göra vad som helst galet.